Hej, välkommen tillbaka. Det här är Nick Agren igen. Vi ska gå igenom kapitel 2 i Nack 01A1 från Blå naturkunskap. Och det handlar om forskningens spelregler. Så, när du har läst kapitlet ska du ha kunskap om vad menas med spelregler inom forskningen då. Vilka spärrar som finns mot fusk inom vetenskapen. Vad som menas med orsakssamband och statistiska samband. Etiska aspekter på forskning. Begreppen pseudovetenskap och kritiskt tänkande för att förstå och kunna bemöta sådant som är pseudovetenskapliga påståenden. Och viktiga begrepp som du kommer att möta här är ju etik, försiktighetsprincipen, kritisk förhållningssätt, moral, offentlighet, orsakssamband, pseudovetenskap, reproducerbarhet, statistik. De behöver vi. Okay? Nu är det forskningens spelregler nu då. Forskare måste följa vissa regler, annars får deras resultat ingen trovärdighet. Så för att undvika också fusk naturligtvis. Bland de allra viktigaste reglerna är att forskare måste arbeta på ett sådant sätt att andra forskare inom området kan acceptera deras resultat som rimliga. Det är jätteviktigt. Det som krävs är dels att resultaten kommer från upprepade experiment, dels att resultaten har tolkats på ett hederligt sätt, inte subjektivt, det ska vara objektivt. Alltså det ska inte ge någon personlig uppfattning. Att tolka forskningsresultat då. För att göra experiment måste man ha en grupp av individer som får en viss behandling och en annan som inte får behandling. Okay? Det är två grupper måste man ha hela tiden. Den som inte får behandling kallas kontroll. Alltså om man har vattnat blommor innan så fortsätter man vattna den. Men det är den som gör kontroll. Och den kanske vi studerar så kanske lägger vi lite näring då. För frågeställningen kan vara om en viss behandling gör att plantan får fler frukter än kontrollen. Så det är bara den som är skillnaden. Kontrollen gör man exakt samma som man har gjort tidigare, men för den som ingår i experimentet så gör man något annat då. Så att man kan se vilken resultat finns i den. Okej, det är statistiska metoder nu då. Statistisk samband. När man med statistiska eller matematiska metoder kan avgöra om det finns ett samband eller en koppling mellan en viss behandling och en effekt. Så man kan se egentligen genom att göra beräkningar om det finns samband. Och det kan man göra bara om man gör en statistiska metoder då. Att vara kritisk behöver inte vara att man är elak eller sånt. Att man, den här har gjort fel och sånt. Men att vara kritiken, en kvalificerad granskning, bedömning av någonting. Så jag kan inte vara en kritik till ett område som jag kan inte någonting av. Så jag kan vara det om jag kan någonting av. Till exempel en forskning inom matematik kanske, så kan jag granska den. Och naturkunskap då. Men om det handlar om samhällskunskap, samhälle och sånt, kanske jag är inte kvalificerad att göra det. Kritisk förhållningssätt, att hela tiden vara vaksam när det gäller nya idéer och påståenden och fråga sig om det verkligen kan vara sant på ett värderande sätt. Så man behöver inte attackera personen, men kan bara attackera den forskningen då. Vem eller vilka står för förstående? Det är en av de frågorna som ska ställa sig när man ska vara kritisk då.
Att vara kritisk, det finns frågor som du kan ställa. En av dem som vi har gjort innan då, vi har sagt innan, vem eller vilka står för påstående? Vad vinner de som sprider påståendet på att sprida det? Kanske de har annat, de behöver någonting. Vilka tidigare forskningsresultat eller erfarenheter bygger påståendet på? Hur har undersökningen gått till? Inom sjukvården har man jämfört en ny behandling med hur man har behandlat sjukdomen tidigare. Så det finns ju olika teknologi, tekniken och allting och kunskaperna går framåt, så det kommer nya behandlingsmetoder. Finns det en så tydlig beskrivning av arbetssättet att det går att göra en ny motsvarande undersökning? Det är viktigt. Hur presenteras resultaten? Är det någon som är subjektiv eller objektiv? Går det verkligen att dra de slutsatser som man påstår? Finns det någon som tjänar stora pengar på att det här påståendet kommer ut? Ja. Om ni kommer ihåg kanske den mest omskrivna skandal nyligen om Marchiani. Han som påstår att man kan göra någonting, operera någonting i matstrupen och sånt. Ja. Och de gjorde en kritisk tänkande där, granskning, så att avslöja fusket då. Orsakssamband och försiktighetsprincipen. Orsakssambandet då, en händelse eller ett beteende leder till något annat. Om man röker mycket ökar risken rejält att få cancer, särskilt i lungorna. Så många som säger att ja, men min farfar har rökt hela sitt liv sedan tonåring. Han fick ingen cancer. Det är inte den som vi pratar om. Vi pratar inte om individen, vi pratar om forskningen. Alltså de har kollat kanske 10-tusentals eller 100-tusentals rökare. Hur många procent av dem som har fått cancer? Okay. Och hur många procent som har inte fått cancer? Så det visar sig, orsakssamband visar sig att det finns stort antal som har fått cancer. Det finns naturligtvis några som har inte fått cancer. Men procentuellt sett är många som har fått cancer. Försiktighetsprincipen. När vi ska välja hur vi ska behandla eller handla i en viss situation bör vi välja det som är minst riskabelt. Om vi släpper ut mer koldioxid i luften är sannolikheten stor att klimatet blir varmare. Så det finns sådana försiktighetsmetoder som vi har nu. Till exempel vi skulle sänka koldioxidutsläpp. Därför att man ser att det blir varmare och varmare på jorden nu. Och vi ser konsekvenserna. Så vi måste vara försiktiga med att höja temperaturen, världstemperatur. Att förhindra oseriös forskning och fusk. Reproducerbarhet betyder att alla metoder som forskare har använt ska förklara så tydligt det går så att det är möjligt för andra att göra om undersökningen och få samma resultat. Så jag kan reproducera om till exempel forskningen av personerna gjordes i till exempel i USA. Så om jag är filippinsk så gör jag den i Filippinerna. Eller om jag är kinesisk så gör jag i Kina. Om jag är svensk gör jag i Sverige. Så om den här resultatet i USA och resultatet i Filippinerna, Kina, Sverige eller många delar av världen kommer att vara likadana, det betyder att påståendet är sant. Men om det inte är det, det betyder att man kan kanske ana om fusk där. Om ingen lyckas upprepa de första resultaten kan det finnas skäl att misstänka forskningsfusk. Offentlighet. Alla resultat och hur arbetet gjordes ska finnas tillgängliga i vetenskapliga rapporter. Så du kan inte bara komma med säga att jag har ett resultat.
Men de måste rapportera resultatet så att de kan publicera den. Så att alla kan göra forskningen, alla som är intresserade och alla som vill göra en kritisk eh, granskning av det. För att göra, bekanta dig mer om reproducerbarhet och offentlighet. Du ska läsa Perspektiv till vetenskap på sidan 21, eller sidan 21 kanske. Vad är rätt och tillåtet inom forskning? Etik, principerna för vad som är rätt och fel, läran om moralen. Så inom forskning det finns etiska regler eller principer som du måste följa. Tyvärr är den här etiska principerna är olika i olika länder. Okay. Moral, vi har också, moralen är ju kulturbunden. Så vi kanske har en annan moral här i Sverige än i Frankrike till exempel, eller i USA, eller i Kina, eller i Sydkorea, eller Filippinerna för den delen, eller Syrien. Moral hur vi ska bära oss åt, främst mot andra människor i en viss situation. Moral kan kallas för tillämpad etik. Min poäng här är att även forskningen är olika moral. Så den kanske som är tillåtet, det är inte tillåtet här i Sverige, tillåten i Sydkorea till exempel. Till exempel, jag har sett en dokumentär att de gör sådana här kloning av hundar. I USA och resten av västvärlden, det är inte tillåtet. Men i Asien det är tillåtet. Så skickar man sin hunds DNA till Asien. Och de ska klona den och sen skickar man tillbaka den hunden. Ja. Etikprövningslag, vi har det i Sverige. Svensk lag som reglerar om och hur man får hantera människor och uppgifter om människor i vetenskapligt försök. Så om man vill göra ett försök med människor, forskning som inkluderar människor, så måste man följa den här etikprövningslag. Men kanske andra länder, de har inte den här, så allting går. Igen, läsa Perspektiv på vetenskap på sidan 23. Missbruk av naturvetenskap. Naturvetenskap och politiska dialoger, till exempel i Nazi-Tyskland. Det finns sådana rasbiologer som försökte bland annat avgöra människans tillhörighet och människovärde genom att mäta näsans bredd. Så om du är smala och höga näsor, kanske näsa, de som har smala och höga näsor, så har de bättre människovärde än de som är breda och låga då, som jag som kommer från Asien. Så det där som, ja, det kan vara. Eller mellan dessa, till exempel judiska och europeiska, så hur judarna blev förföljda på grund av deras näsa eller människovärde. Pseudovetenskap, falsk vetenskap. De är nästan som vetenskap. De pratar som de är forskare. Men det är falsk vetenskap. De påståenden som man för fram bygger bara på tyckande, inte på ett naturvetenskapligt arbete. Till exempel astrologi, UFO, homeopati. Det är jättemånga som tycker att det här ska vara inkluderar i naturvetenskap, men nej, det är pseudovetenskap. Till exempel, enligt pseudovetenskapen astrologi kan man med hjälp av stjärntecken säga vilken slags personlighet man har, men det finns inget vetenskapligt bevis för att det fungerar.
Du kan läsa mer om detta sidan 26 och 27. Nu ser du en begreppskarta här. Så vetenskapligt arbete. Det finns många attacker om vetenskap, till exempel. En av dem är politiska ideologer. Eh, Till exempel, det finns jättemånga duktiga forskare i alla länder, men om det passar inte på ideologier så kanske de vill inte att publicera den. Praktiska arbetet, hur arbetet bedrivs och sen det finns etiska aspekter också. Publicerade resultat, det är jätteviktigt att publicera den så att man kan reproducera den eller man kan göra om den. Kritiskt förhållningssätt kommer från utanför då, inte självaste som har gjort arbetet. Det finns också attack på pseudovetenskap där också som du ser där. Okej. Sammanfattning. Vetenskapliga undersökningar, särskilt experiment, går oftast ut på att jämföra en experimentbehandling med en kontroll där allt sköts likadant utom just den behandling som är idén med experimentet och att testa en hypotes. Till exempel, jag vill visa att den här näringskombinationen är bättre för en viss planta. Säger jag att 2 eller 20 stycken, 10 är kontroll, 10 som ingår i experimentet. Så vad jag gör, jag använder det kontrollen, den som jag brukar använda. Till exempel med lite näring och vattnar och som vanligt. Den 10 stycken gör jag att det ska vara med den nya näringskombinationer. Så ser jag vilken resultat blir det. Så experiment ingår i experiment och någon som ingår i hypotes. Då. I många fall leder naturvetenskaplig forskning till att man anser sig ha hittat ett orsakssamband. Alltså att en sak orsakar något annat. För att visa att det verkligen finns ett orsakssamband behövs ofta statistiska metoder. Så man gör en forskning av den, gör en statistiska metoder. Jag kom på att en gång så läste jag att de gjorde en orsakssamband mellan de som parkerar fel och vilka bilar de har. Så de kom på att de som har dyrare bilar, det är de som struntar i hur man parkerar på rätt sätt. Till exempel, ja, det vet du redan. Sådana dyrare bilar. Okay. Om orsakssambandet inte är säker, men konsekvenserna av att strunta i en möjlig risk är svåra, bör man tillämpa försiktighetsprincipen. Det gäller bland annat när man vill förebygga sjukdomar och miljökatastrofer. Till exempel i början av pandemin, så den försiktighetsprinciper som vi har som bygger på forskning, att vi ska tvätta händerna, hålla avstånd, använda ansiktsmask, allting. Det är de som är innan den här vaccinet kom då. Eftersom forskning är en mänsklig verksamhet så kan den enskilda forskaren medvetet eller omedvetet göra misstag som påverkar forskningen och hur hen tolkar forskningsresultaten. Så ja, det händer ju. Att medvetet, inte bara omedvetet, medvetet. Med etik menas man en samlad uppfattning om hur vi människor ska göra i olika situationer för att handla riktigt. Moral är istället en samling regler för hur etikens principer ska tillämpas i olika situationer. Etiska aspekter på forskning gäller både vad resultaten ska användas till och hur själva forskningsarbetet görs. Detta gäller bland annat vad försök där människor eller djur ingår. Med pseudovetenskap menas falsk vetenskap. En pseudovetenskaplig teori är inte uppbyggd med vetenskapliga resultat, men pseudovetenskapen använder ofta samma begrepp som naturvetenskap. Det gör den extra farlig. Så de gör sådana här termer, fina termer också som naturvetenskap använder.
Då så, den där är kapitel 2 och jag hoppas att du har förstått någonting i alla fall. Och det är jätteviktigt också att läsa boken, inte bara titta på den här genomgången. Och vi ses i kapitel 3. Ha det så bra. Hej då.